Ja, vi kan hålla på här en stund. Oh my god, ska vi sitta här i 1000 år? Tja Max, nu och välkomna till ett nytt Scrap Mechanic-avsnitt. Idag står jag och Toffe här på samma sida som vi gjorde sist. Ja. Yeah. Och varför fan gör vi det, Toffe? Du, det är ju så här att förra avsnittet, då var det ju liksom lika, va? Ja. Och vi ska ju bygga hus på andra sidan. Eller jag ska bygga mitt hus, och du ska inte bygga ditt hus. Nej, det är ju, va? Nej, jag ska bygga mitt hus. Ja, vi får väl se hur det blir med det. För om du kollar bakom dig så har vi lite grejer till våran borg, va? Ja, exakt. Det var ju faktiskt så att vi råkade glömma att vi skulle bygga någonting på andra sidan. Även fast det var hela vårt mål med att åka till andra sidan. Så vi åkte tillbaka igen med våra fina maskiner. Och ja, nu måste vi ju ta med delar av borgen, annars kommer vi aldrig kunna bygga våran borg. Exakt, logiskt. Och det visar sig också bara att vi råkade anställa exakt samma snubbe som byggde borgdelar. Och exakt samma del, så... Det är han, ja. Borgbygga Karl AB. Ja, exakt, det verkar bara finnas en borgbyggare i stan liksom, så att... Ja, samma ritning på allt. Ja, exakt. Ja, så att enda sättet att lösa detta på är ju en tävling, såklart. Såklart. Och jag kan ju säga att den här borgbiten här är jävligt tung. Vi ser att den är liksom fodrad här med ett specifikt material. Det råkar bara vara det materialet som är absolut tyngst i hela världen. Det är jävligt tungt. Ja, så det var jävligt sikt att vi skulle bygga en borg över ett vattenställe liksom. Och vi kommer köra 10 minuters rundor som vanligt. Man får bara använda en thruster. Och vi har till och med den här regeln igång. Att klicka på den här så ser vi att det åker ut ett litet tak här. Vi får bara volymen av den här plattan på oss att göra detta. Vi får inte bygga där det är stängsel. Sista stället är den här sträckade linjen här. Det är absolut sista. Du får inte bygga där helt enkelt. Nej. Den sträckade linjen är det absolut sista. Och du får inte bygga högre än vad den här lampan säger just nu. Men ska den köras i vattnet eller ska vi lyfta i den i vattnet? Jag tänker att den ska köras till vattnet. Ooh. Ja, men den är bättre tror jag. Så vi måste köra från den här, hoppa ner i vattnet, överleva det och ha den här på ryggen som är en av de tyngsta grejerna i hela världen. Oh yes, okej. Så Toffe, hit it, jävlar. Ni kanske märker att lastbilen är lite närmare också. Och att lastbilen kanske inte har sina grejer så jävla långt ifrån längre. Och att displayen, vilken layer är ner och så vidare. Så vi faktiskt kan se hela displayen. Så vi har löst problemet. Exakt, vi har löst problemet, vi har modifierat lite grann. Vi måste bara vara lite mer liksom, lite mer intima med den här lastbilen liksom. Men förutom det så är det lugnt liksom. Ja, är du redo på runda ett här? Oh yes, I am. Då kör vi igång. Okej. Alltid såhär Bubble wrap, vad är det? Jag har det, bubble wrap, I got it. Vad fan har du den? Fan, jag tänker mig att sist när vi körde så hade du ändå en ganska liten, alltså relativt liten bil. Och det gjorde inte någon skillnad att den var bred. Nej, tydligen inte när vi testade. Vilket gör att jag tänker mig att min också ska vara relativt smal. Alltså jag måste ju fortfarande bära upp den här, så jag måste ha tusentals bubble wrap lager här, känner jag. Men förutom det så ska den nog vara relativt liten, tror jag. Hur bred är den här? Nej, en, två... Eller det ska jag ju inte säga till dig. Nej, det ska du inte. 14, 18, 43, 95... Fan, jag räknar inte själv nu. Ja, vad tänker du på, Toffe? Ut med hjärtat. Nej. Eller nej, inte nej, ut med hjärtat. det blir fel. Men jag kanske övertänker det här. Wow. Nej, jag övertänker inte alls. Fan, vad smart jag är. Nej, är du smart nu? Jag håller på och säger åt mig själv att jag är smart bara för att jag inte ska bli ledsen när det här går åt helvete. Ja, men det är bra. Jag måste ha en tröster. Nej! Alltså. Blir det inte som du tänkte? Jag råkar ta bort botten så att hela bilen får... Yes! Eller jag menar, synd. Ja, jag tror på det definitivt. Du, definitivt att du tyckte att det var synd. Alltså. Fan bra att man kan se timern nu. Det var
4 minuter. Har du redan gått 4 minuter? Jag har inte ens hjulen. Alltså jag har inte ens gjort klar min ram. Nej, jag har också lite strul med det här. Nu ska jag vara smart här. Okej. Exakt, alltså inte vara dum. Du ska inte vara dum, utan du ska vara smart. Exakt. 8. Sist var jag ju dum, så att nu ska jag försöka vara lite smart. Jag tror inte det finns någon chans att jag kanske första rundan. Nej, jag kanske kan om jag har en jädra tur. Oh my god, vad går all in. Hur känns det? Det känns asbra. Är du en all-inner? Jag är en all-inner. Jag kom på idén jag ville komma på förut. Okej. Okay. Kom ihåg när jag satt och kom på idén. Ja, det känns som din grej verkligen. Den idén jag ville komma på kom jag på. Jävlar, du sprängs världen. Jävlar. Sånt satans oljud det där. Åh, fy fan vad jag är så smart, alltså. Det här är typ standard practice förr i tiden, men jag har glömt av det. Och sen nu när jag kommer tillbaka till det så känner jag att det var fan inte standard practice. Alltså, jag skulle typ vilja provåka snart. Ja, jag är klar snart. Du som inte skulle hinna, vad fan? Oh my god, det här är ju nice som helst. En motor till 8 hjul. Alltså det här. Kan man ha den nu? Ja, för att du kan uppgradera motor till högsta. Okej. Okay. Oh my god. Det visste jag faktiskt inte. Det här är... Ja, jag är fan klar. Wow! Wow! Vad fan gör du? Vad händer? Jag ska bara se vad du ställt in hjulet. Han bara flög bak och ovanför stängslet och upp på kanten. Ska vi se, alltså jag känner mig konfident att jag kommer vinna detta första. Åh, tror du? Ja. Oh, creep. Jag behöver bara fylla på med mer bubblor här, tror jag. Nu är en minut kvar, va? Ja, och nu är det bråttom. Nu är det bråttom som bara... Nej, jag får inte sätta därför. Why? För lite bubble wrap. Det här känns som att det kommer att bli för bra, typ. Du är så jäkla säker. Jag är så jävla konfra. Alltså jag ska ta och måla min nu bara för att jag är så bra. Jag vill också måla. Alltså sist vi körde, då var jag trött som en helvete och det var mitt i natten. Så nu är jag helt pigg, helt där var det över. Jag hann inte måla en enda fläck. Okej, okay, fan. Men Toffe, vad säger du om designfemman? Designfemman, okej. Ja, okej, en designfemma då. Ja. Ja, vi ska bara resetta timern. Och sen, kör! Nu. Och för er som inte vet, och för er som har kollat för sången, vi har praktiskt taget att ibland så kan man kan bara ta och requesta om man vill, liksom en designfemma. Då är det 5 minuter man får designa sitt fordon på. Man får inte göra liksom några större ändringar, bara kosmetiska grejer. Du får typ byta block om du vill, om det är någon kosmetisk grej. Men det får inte vara med avsikt att förbättra fordonet. Liksom. Nej, precis. Det ska bara vara trams som gör att den ser bättre ut. Ja, exakt. Men det här... Gud, fan inte ens färga bubble wrap. Nej, typ inte. Det är skitdåligt. Jag testar att färga och det är ingenting. Vänta, ska vi ha med ett extra säte? Är det en regel? Ja, fast då. Då har jag problem. Jag har också jävligt mycket problem då. Alltså jag kan sätta dig 2 säten så att det blir... Det är samma för mig. Men... Men det kan vi ha. Ja, alltså vi borde typ ha det för att det är tråkigt för den andra att bara simma efter. Ja. Mina extra säten är magenta pink. Bara du ska sitta där. Ja, fan, gulligt då. Ja, det är ändå ganska gulligt, eller hur? Ja, det är bara för mig du gör det där. Ja. Då är det, vem ska testa först? Ja, precis. Shoot. Let's go. Den har ett ljud, va? Fast det är aslåt. Ja, jag hör det. Jag får höja här mycket högre. Ja! Toffe, fy fan. Ja, vad är sätet då, Toffe? Det är fram. Ser du inte fram och bak på min bil? Du har bara suttit det på kanten. Ska jag sitta så här, Toffe? Ja. Tycker du att det här är ett sätt man sitter? Är det här alltså, ett säte för mig? Liksom? Det här är ju en snabb båt.
Du sitter också! Så. Ja, precis! Alltså mycket mer än så behöver du inte knälla. Ja, okej. Okay, ja. Oh, ja, du, jag ser piston så här. Du har alltid så här mekaniska grejer i dina båtar. Kan du inte bara vara lite mer så här fluid? Ja, men jag tror att det här är en smart idé, ser du. Jag vet exakt vad du tänker. Och om det fungerar så är det jävligt coolt. Eller hur? Men jag är inte säker på om det är bättre att lägga tyngden längre ner alltså, när det gäller deras fysik. Jag vet inte. Boom. Åh, kolla, perfect fit. Ja, jävlar, verkligen, alltså det ser verkligen ut som att man ska stå här nu. Och så får vi se, jag tror inte det här kommer gå så bra första steget här, men vi kollar. Är du med? Ja, nu är jag med. Åh, seg den är! Fan, vad tung den var! Jag kommer ju krascha här. Åh, du kommer inte ens komma ut, jag vill bara. Du väntar över, eller? Nej, eller? Kom igen. Flyt nu. Du flyter inte mycket alltså. Kom igen, flyt. Flyter du någonting alls? Jag vet inte. Kom igen, flyt. Du åker bara rakt ner med man. Nej, vänta. Den är inte i kontakt med botten. Nej, den är inte. Kom igen. Nej, kan du åka under vattnet hela vägen? Oh. Vänta, den åkte inte ens ner. Den sitter hemma. Den fan. Nej, vad dåligt. Men dina hjul snurrar ju fan inte ens. Nej, jag har inget på mina hjul. Har du ingenting på dina hjul? Nej, de bara är lösa. Men den flyter ju, ja. Men det är fan med precis det att det här går. Det är fan med mig precis, ja. Ja, det är... Vi kan hålla på här en stund. Oh my god! Ska vi sitta här i 1000 år? Det lär vi göra. Ja, okej. Okay, ja, jag kör igång en timelapse. Kommer du verkligen komma upp med detta? Jag kan ju använda min lilla bouncy-bounce-grej här. Så det jo, kanske... men jag tror fan inte ens den kommer hjälpa dig. Alltså, för den puttar du iväg om du lutar dig bakåt. Jag är så jävla osäker på det här, för att om du knappt kan dra dig fram i vatten där du bokstavligen är mycket lägre friktion än vad det är på land. Tror inte att det här går. Men ja, fan, vi måste ju testa. Det kan ju vara ett one. Ja, nu har vi väntat för länge för att inte testa. Nej, vi åker tillbaka igen, skiter i det. Ja, nu börjar du nästan ta i land där ju. Kolla, nu ska vi se. Och alla fyra hjulen måste vara över vattenkanten för att ska räknas, eller? Ja. Eller rättare sagt, alltså du får inte nudda vattnet med någonting. Åh, kom igen. Det här är ju kört! Nej då, vänta, ska vi se. Det här är fan kört. Och så skruvar du tillbaka i vattnet igen. Alltså... Den är ju typ på väg. Ja, men är det någonting som nuddar vattnet? Ja! Men om du gör det på kanten så att du långsamt sneglar upp på väggen. Så jag skrattade som fan åt din båt förra resan. Att det var precis att det gick att köra den. Det här är mer precis. Det är precis att det inte går med det här. Men du, ser du där framme? Där har du faktiskt en sten på vänster sida. Så du kanske kan åka till vänster sida. Studsa från den stenen till höger sida. Du måste liksom hitta rätt innebana och accelerera. Där ska vi se. Jag är fan på väg upp alltså. Jo, nu ska vi vända. Och så ska vi åka snett åt andra hållet. Nej. Om du lyckas med detta så banne mig det närmaste man kan komma att fejla, men att inte göra det någonsin. Jag har tydligen glömt av hur jag ens byggde min båt. Alltså, jag har varit så länge borta. Vi har hälften av den här videon varit borta nu. Ja, det var en lång åktur. Men det här, ja, jag tror ju att du kommer få problem också. Nej. Let's go! Va? Du. Den sjunker. Nej, va? Den kan inte flyta, hörru du. Men fan skojar du med? Det var ju värsta bra i början.
Oh yeah. Jag hade definitivt mindre bubble wrap då. Ja, men det kan inte vara så mycket mindre. Fan, du hade mer bubble wrap, men det gjorde att du kunde flyta, men den var fortfarande för tung för att lägga motor. Och min var för tung. Alltså fy fan, okej. Okay. Ja, båda är fel. Det där gick åt helvete. Okej. Okay. Okay, ja, men då så. Då är det fan runda två. Oj, noll. Runda två. Aha. Reset. Och då kör vi igång nu. Jo! Okej, okay, så jag börjar bara med bubble wrap. Ja, du kommer ju sätta dig den här rundan, så då måste jag ju också göra det. Alltså, vad tror du? Gas engine eller... Jag tror fan på gas engine. Ja, jag har gas engine. Ja. Tänk om man packar in den här bilen för att förflytta den. Vad wrappar man den i då? Bubble wrap. För så kommer du inte se att det är en bil. Du kommer ju bara se typ motorer och bara, ah, fan, ah, okej, det är bara motorer han skickar det. Jävla ilandsproblem. Så min är ju fan en tank. Alltså jag kommer behöva ha en trappa upp på sidan här så man kan hoppa upp. Oh shit! Vad fan gjorde du nu? Du hamnade också i rabatterna. Hur långt ser det bara ut? Jag bara gasar lite. Ja, alltså 2 minuter kvar. Jag är klar. Ja, jag är alldeles strax klar. Så. Nice. Jag har bara fått färga min här. Är du beredd för att ta en ny åktur? Världens långsammaste båt. Okej, är vi båda redo? Jajamän. Då stänger vi av timern. Då ska vi se vem som kör först. Ja. Let's go. Låt det bli mig, jag vill köra först. Nej, jag vill köra först. Jag vill bara ha det gjort. Jag vill också ha det gjort, va? Ja! Nej, det igen! Oh yeah. Fan, jag är så triggered. Okej, okay. Nu ska vi se. Nu har jag gjort ett litet en liten grej här. Så vi ska ta det lugnt. För jag vill inte att den ska trilla. Och stödhjul. Va? Så jag kan ta mig ner härifrån, säkert. Men du har ju inte stödhjul där bak, så nu har du fastnat det. Vänta. Kan stödhjulen köra? Nej. Det var inte kopplat in hjulen igen. Ja, men fan då. Jo, oh, kolla. Wait. Så. Ja, är det ändå. Vad bra och smidigt det gick, kände du? Ja. Jävlar, jag har fortfarande styr åt fel håll. Nej, den är lika långsam. Ja. Om fan är inte värre. Så. Åker den ens fram? Jo då. Den är... Okej. Oh my god, det här alltså. Kan du inte gasa med hjulen och se om det går snabbare? Det gör det inte mycket, du. Nej, jag vet fan om den ens gör någonting annat. Jag måste vara lite försiktig här bara. Så det inte... Oj. Oh! Vad fan hände nu? Du nuddade bara med ett hjul. Oh. Ah, du fick upp det här. All right. Oh yeah. Oh. Så. Och där kan du leverera. Det är klart. Okej, kasta iväg den och åk tillbaks. Vad, åker du upp separat? Det har bara bajat skiten. Vänta, hur fan är det där ihopgjort? Okej, vänta, jag hoppar av och slänger bort den här skiten. Okej, jag kan bygga mitt castle snart då. Ja, men det kan jag med, vad fan. Just you wait and see. Eller? Vad fan, här inne kan jag inte se någonting. Jag bara ser in i min hjärna. Ja, nu när du remover lyften kan jag se inifrån. Så, fan, du har ju byggt en pansarvagnbåt. Alltså den är fortfarande snabbare än min båt. Ja, men den är fortfarande seg som en helvete. Men den är i alla fall styret åt rätt håll. Ja, det är alltid något. Jävla dålig FPS jag får här. Har du också det? Ja, alltså när jag försökte flyga ut här, då droppade jag typ så här frames så att jag gick ner till 15 typ där jag flög ut i plattformen. Jag ligger på 13 nu. Men jävlar vilken bra entré jag gjorde ändå.
Ja, alltså den var skitfin. Jag var flög ut. Jag trodde du skulle krascha. Nej, nej, fan. Men du, vad fan, varför är din båt så mycket snabbare för? För jag tror att det är för att jag har lite velocity från den första sprinten liksom. Ja, eller så är det bara för jag har så mycket hjul. Ja. Då hade vi kunnat bygga utan thrusters. Ifall det fungerar med hjul. Vi kan testa bort thrusters sen och se om den förflyttar sig alls. Ja, det måste vi göra. Det är jag nyfiken på faktiskt. Jävlar vad det splasher. Ja, du dyker ju under vattnet. Ser du mitt huvud sticker upp där som pansar? Ja, visst. Attack! Till attack! Och jävlar, lägg kameran under vattnet så hör man... Åh, oh, det var fan en cool effekt ju. Ja. Det gör stor skillnad, ja. Alltså, tänk om jag hade satt dit en motor på mina hjul det första jag hade gjort. Då hade jag klarat det på runda ett. Ja, och då hade jag förlorat. Åh! Oh. Alltså, wow, jag har sjukt dålig FPS nu. Ja, men det är lugnt, jag har 60. Ja, oh, bra. Jag är nere på 11-12 nu. Men fan vilket snabbare gick att ta sig över på min. Det skulle du nästan ha ett halvt poäng för, men inte. Nej, exakt. Du borde nästan få ett halvt minuspoäng för hur långsam då. Ja. Åh, oh, touchdown. Ja, så hur clean som helst. Pansarvagnen à la Marcus. All right. Den drar då. Åh, oh, vad laggar du? Okej, okay, ja, det är en draw, ja. Precis som det förra matchen. Jag tror inte motorerna gjorde så mycket av det. Nej. Men vad fan gjorde att den åkte snabbare? Ja, det måste ju ha varit att du hade mer fart in i liksom. Ja, man kan ju göra så här. Men vad händer om vi sätter dit paddlar då? Okej. Okay. Alltså, det gör ju ingenting verkligen för att åka framåt. Nej, noll. Det ser jävligt kul ut. Men det hade varit så jävla coolt om det här fungerar. Ja. Det make ju mest sense. Fan fort du hade kunnat åka nu alltså. Ja. Men ja, helt klart. Det där borde verkligen fungera. Men oavsett så var det en draw, även fast jag var 1000 år bättre än dig den här gången och du var den dåliga den här. Ja, då är vi kvittar. Ja, exakt. Fy fan alltså, jag ska bygga mitt castle här. Kolla, jag har redan börjat. Jag kan ta din också så kan vi säga att jag vann. Nej, fy fan. Jävla litet castle här. Ja, jag har en grej på botten här jag tappade förra gången. Ja, i alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte att prenumerera. Bli member om ni vill se råmaterialet till den här. Och tack så mycket Toffe som var med. Ja, tackar. Ha det så bra. Och hej då. Hej då.